Dana. Vad sa du? Det var Mattias Jusson. Ja. Ja, bra. Jo, men sen också då. Ja, det är på, vi går till Bebar, så det är en där fiskar också. Det finns en fin grej med fiskar och sådant. Okej. Ja, det är kul. Ja. Det är bra. Alltså, det var samma. Nej. Jag har satt sökt hela dagen. Nej, jag sa en band. Ja, okej. Var det? Jag har inte haft problem med det i alla fall. Ja, tack, tack. Ha det gott. Det beror på decibelnivån eller? Jag är faktiskt Anders. Nu undrar jag varför du frågar det faktiskt. Ja, så ni kommer i en ordning ni ska stå. Tack så mycket. Ja, visst. Lite varstans. Ja. Du, det var förfärligt ljudet i universitetsaulan här. Sjösingsaulan var sist att vi får försöka, så när vi gör vackert åt verkligheten att vi har ordnat allting. Så de hela uttalen som var som uppsatt att de har inte tagit oss. Nej, jag hörde det. Du ska också ha helsett. Nej, jag är efterrättning. Jag är politiker. Så vi ska tydligen ha mikrofon. Jag ser Anders och Mattias. Nej, jag hörde det dagen efter att det var bara de på läktarna som hade varit igång. Så ska det inte... Nej. Någonting har gått galet. Ja, något har gått galet. Alltså, de är ju duktiga vaktmästare. De måste liksom få ja. En sån i. Ja, men absolut. Nej, det är synd att det blev så. Vi har inte träffat innan, men vi har... Det var lite synd. Kristoffer Lidia, ja, precis. Just det. Men vi kommer till ses med. Vi kommer göra det, så jag tänkte att vi sitter med Kristoffer. Ja, precis. Jag ska ha en handmick. Ja, varsågod. Tack. Jag ska ha ett headset. Och du heter så mycket som... Charlotta. Falvi. Här är en Charlotte. Charlotte, ja. Hon har en Lorentz Hjort. Berätta. Det var bra. Nu är det godkänd. Ja visst. Ja. Hoppa ner den där. Och den är på. Den sätter upp
Jag sköter den, ja. Den är av nu, men jag behöver inte sätta på den. Du behöver inte tänka på den. Nej. Bra, bra, tack ska du ha. Tack. Ni sätter på det, ja. Det är dags. Toppen, tack. Ja.
Hej allihopa! Välkomna till Medicon Village och Sydsvenskans debatt om framtiden för jobben. Jag heter Cecilia Nebel. I förra veckan fick 1000 anställda på Sony Mobile beskedet att de varslas om uppsägning. Och vi har haft stora neddragningar de senaste åren även på Tetra Pak, Gambro, ST Ericsson med flera. Hur ska Lund och regionen möta de här utmaningarna? Hur behåller vi kompetensen? Och hur skapar vi förutsättningar för nya jobb? Det ska vi diskutera ikväll. Först vill jag hälsa välkommen Ursula Hultqvist Bengtsson som är vice vd här på Medicon Village. Varmt välkommen upp på scenen. En applåd tycker jag. Välkommen. Tack. Hit säger jag till dig, du som bor här. Ja, vi kan välkomna varandra. Det är ju inte en slump att vi valde Medicon Village för den här debatten. För här låg tidigare AstraZeneca där du var platschef. Ja. Och i mars 2010 då stod det klart att Astra skulle lägga ner i Lund och 900 anställda blev av med jobbet. Hur reagerade du när det beskedet kom? Minns du? Ja, i det ögonblicket var vi nog allihopa rätt chockade, även om man hade kanske en föraning att någonting var på gång. Det var en del tårar på en del kollegor och lite chocktillstånd då. Det var det. Det är inte ett lätt besked att få att ens jobb kommer bara att försvinna. Det är tufft. Och du fick sen uppgiften då att leda det här avvecklingsarbetet och flytten till Mölndal och så. Mm. Kan du berätta lite grann, vad gjorde ni konkret för att hjälpa dem som blev av med jobbet? Ja, man kan väl kanske nämna att det är lite olika byggblock egentligen av det. En väldigt viktig faktor för vår del var ju att ta hand om medarbetarna, alltså att bygga deras självförtroende och framtidstro. Och det är lätt att man glömmer bort den delen. För att komma in i ett nytt jobb igen efter att ha varit på ett jobb behöver man ju vara lite sådär stark och känna att ja, jag kan och jag vill och jag ska. Och det la vi rätt mycket arbete på internt med hjälp av olika utbildningar och coaching och liknande. När det väl då hade kommit en bit på väg, då kände vi att det är väldigt viktigt att då berätta att vi är här. Och då gjorde vi en antal karriärmässor, olika evenemang runt det. Och omvärlden kom ju då in och FIRS, som nu också är aktiv i det här. Som verkligen är på tapeten igen. Aktivt här nu, kom ju in då väldigt, väldigt tidigt och började arbeta med att hitta modeller och metoder för att hjälpa till i framtiden för den här anläggningen och för Lund också. Så väldigt handfasta och konkreta åtgärder. Och hur gick det då med de som friställdes den gången? Ja, det gick ju väldigt bra. För redan innan vi då hade lämnat Lund här hade ju 85% av de här 900 medarbetarna någonting nytt att göra. Och det kunde vara att man hade fått ett nytt jobb, att man startade eget, att man gick in i någon vidareutbildning eller att man faktiskt flyttade med till Mölndal, vilket ganska många gjorde. Var det jobb inom samma sektor? Eller? Det var många inom samma sektor, både här då i den här regionen men även i Danmark då ju, om man tittar på som en arbetsmarknad här. Så att det gick väldigt bra. Just det. Och sen kom då Medicon Village. Vad skulle du säga var avgörande för att det skulle bli verklighet? Ja, jag tror att det var just den här samverkan, att man väldigt tidigt gav sig jäkla namma på att det här ska fungera. Och då gick ju alla olika aktörer här med Region Skåne, med universitetet, med kommunerna och alla just i FIRS in i ett arbete där man skulle försöka hitta någonting framöver. Var det snabbheten som var? Jag tror att snabbheten och att man arbetar ihop är verkligen samverkan, att man lägger ner alla möjliga, vad det nu kan vara för hinder det skulle kunna ge, men lägger ner allt det och bara fokusera på att nu levererar vi någonting viktigt och värdefullt för regionen här framöver. Kan du säga lite kort hur många är det som jobbar här idag? Nu är vi över 1200, det vill säga det är 300 fler då på de här tre åren som vi har byggt upp än vad vi var när Seneca lämnade beskedet om nedläggning här. Och över 100 olika organisationer, då, allt från Lunds universitet till Region Skåne-aktörer till bolag och inkubatorer. Så.
både forskning och absolut, företag. Absolut, det är hela värdekedjan. För nu är vi ju i ett nytt varselläge då i Lund, och det är därför jag ställer de här frågorna. Mm. Vilka lärdomar tycker du att vi kan dra från det som hände då? Vad kan vi lyfta med oss in i den här situationen? Ja, jag tror det är några väldigt viktiga. Jag har berört dem lite grann, men jag tror att tempo, att det måste gå. Man kan inte ligga där och vänta, utan man måste väldigt kvickt agera, för att de människorna som nu är drabbade, det är ju inte vi egentligen, utan det är alla de här vännerna och medarbetare och kollegor då på Sony Mobile som då sitter och väntar, och man tappar väldigt fort den här tron på vad både man själv kan och kanske vad framtiden kan innebära. Så och vilka är det då kvickt som ska agera så snabbt? Ja, då är det i första hand som vi gjorde då på AstraZeneca, var ju att det är företaget själv, det är arbetsgivaren som måste gå in och göra det här för att lyfta moralen och hjälpen till de här medarbetarna, och känna att man kommer i mer förarsätet själv, att de blir inte ett offer för den här nedläggningen och går och tycker synd om sig själv, utan att man får det hjälpen och stödet och vågar gå ut igen med högt huvud och leta. Det är den absolut viktigaste, tempo till det och bygga. Och sen samverkan då, att alla de här olika aktörerna, och inte bara de vi har nämnt nu, utan även arbetsförmedling, trygghetsråd, fackföreningar, alla de här olika aktörerna, att de verkar ihop och på det viset då kan leverera i olika karriärdagar, arbetsmässor, andra mer eller mindre offentliga sammanhang. Att man verkligen agerar och gör det konkret. Man agerar och att man bjuder in alla spelare. Det här gäller inte, man är inte själv bäst i dräng i detta, utan här gäller det verkligen att jobba ihop på samverkan alltså. Samverkan. Och här jobbar ju du, eller du jobbar nu inom en förening som heter Science Skills, har jag förstått, som då hjälper företag inom både mobile communications och life science att hitta rätt kompetens. Ja, precis. Jag min huvudsakliga roll är på Medicom Village, men jag är också i styrelsen då på Science Skills. Och det är ju då en ekonomisk förening som vi bildade lite grann utifrån det arbetet vi gjorde då under nedläggningen. För vi insåg att den här modellen fungerar väldigt bra. 85% hade ju någonting nytt att göra tack vare den här modellen, och då kände vi att den är ju för bra för att bara låta den dö ut. Vi har hållit liv i den under de här åren nu då med hjälp av Medicom Village och andra aktörer då, och nu känner vi att nu är det verkligen läge att använda detta nätverk igen, för det handlar väldigt mycket om att kunna identifiera konkreta åtgärder, att kunna hjälpa människor att hitta arbetsgivare igen, så matchning mellan arbetsgivare och arbetstagare, utan att för den del ta över andra befintliga aktörer. Vi är ingen ny arbetsförmedling. Nej, just det. Men du som då har tjänstespröten ute här, finns det en efterfrågan på arbetskraften, anser du, bland de bolag du har kontakt med? Jag tror att det är väldigt mycket möjligheter, men man ska liksom inte slå sig till ro med det, för man kan höra det i media med det kommer gå jättebra, det är så stort. Alltså jag tror att man kan inte slå sig till ro med detta, man måste arbeta aktivt och verkligen ta alla möjligheter, se nya möjligheter. Ingen kunde ju berätta för oss den 2 mars 2010 att Medicom Village skulle stå här. Utan det var ju en möjlighet man grep inom arbetet. Jag tror man måste göra likadant här, att hitta de här nya branschöverskridande som e-hälsa, mobilhälsa, där man kopplar ihop då mobilkommunikation med till exempel hälso- och sjukvård. Just det, det pratas också väldigt mycket om nu. Jätteviktigt att hitta de här nya områdena, för där är de gränsytorna kan ju då skapas något helt nytt som vi inte nu kan föreställa oss kanske. Men att ta dem och återigen hålla tempo i det, så vi inte tappar kompetensen för regionen, utan bygger vidare. Bra talat, det är en bra inledning tycker jag till kvällens debatt. Tack så mycket, Ursula Hultgren Bengtsson. Vi ska byta lite folk här på scenen. Tack! Inte tappa tempo, samverka, agera, göra saker konkret är väl det man kan ta med sig från Ursulas erfarenheter. Jag skulle nu vilja hälsa välkommen upp på scenen Charlotta Falvin, styrelseordförande för Ideon och sitter i styrelsen för många bolag. Charles Edqvist, innovationsprofessor för Lunds universitet. Just det, vi ska byta skyltar också. Varför du en skylt? Välkomna upp, ni kan få stå här nära mig. Och Charlotte Ahlgren Moritz, styrelseledamot i Mobile Heights och vice rektor för Malmö högskola. Och så har vi Christer Furius, superentreprenören och grundaren av många bolag, Anoto, Flatfrog, EQL Pharma. Varmt välkomna hit. Tack så mycket. Kul att ha er här. Sydsvenskans krönikör Thomas Frostberg kallar Sonys varsel av 1000 anställda för en katastrof
för de som är drabbade, för regionen och inte minst för Sonys närvaro i Skåne. En del andra är mindre pessimistiska och säger att det här är välutbildad arbetskraft som kommer få jobb ändå. Lite kort, om ni var och en skulle försöka beskriva den här situationen. Hur är det ett allvarligt läge vi är inne i? Vad säger du, Charles? Det är klart att det är allvarligt för alla de personer och den oro som det här sätter igång. Jag har en av mina söner jobbar på Ericsson i Stockholm och är nu möjligen varslad. Så att jag nära har det... inpå. Vad sa du? Ja, du har det nära inpå då. Ja, nära inpå, ja. Men samtidigt så hörde vi från Ursula här att det gick ganska bra när AstraZeneca fick problem. Så ja, jag kan inte svara på det här frågan, utan det som du beskrev så bra, Ursula, som evolutionära processer som de pågår och så får man ta tag i dem och så får man försöka styra dem i olika riktningar. Jobbigt läge, men försiktigt hoppfull. Vad säger ni andra? Vad säger du? Jag kan nog ta fasta på den evolutionära processen jämfört med ett stort vackert träd som faller i skogen. Det är naturligtvis smärtsamt när så sker och det förändrar väldigt mycket. Men icke desto mindre så är det så att det faller ner. Den smärtan som var vid fallet, den övergår så småningom i en sönderdelning av delarna som fanns i trädet som återvinns och kommer till nytta som grogrund för och som näring till andra verksamheter. För någonting nytt, och det ska vi komma in på senare. Vilket då kan ta väldigt lång tid. Mm. Det och den övergångsperioden, den är bekymmersam. Och den är ju större trädet är desto längre tid tar det. Och den kan man hantera på olika sätt. Det finns olika sätt att hantera det och hjälpa till att se till att den nedbrytningen och återuppbyggnaden av någonting annat kommer till att ske. Delar ni den här bilden eller hur ser ni på läget? Ja, det är klart man kan inte säga någonting annat än att för de personer som nu drabbas är det naturligtvis jättetråkigt. Samtidigt i den här situationen så är det ju så att Sony har ju erfarenhet av att hantera det här tidigare, for better and for worse. Och det har man ju gjort på ett bra sätt, så att där finns ju också erfarenheter att luta sig tillbaka mot och också allt det här som Ursula har pratat om. Så här finns en erfarenhet kan man säga. Samtidigt så är ju detta ett varsel bland flera. Det är inte bara de som har dragit ner så att säga. Christopher Rius. Ja, alltså, som sagt, de här 1000 personerna tror jag kommer få jobb. De är ju högkvalificerade, de jobbar i internationell miljö. Men det är ändå 300 människor, eller 1000 människor då, som ska sysselsättas till i Sverige. Och det här är alltså 1000 människor som ger 300 miljoner i skatt om året. Mm. Helt baserat på intäkter utomlands. Och det är 300 miljoner arbetsgivaravgifter helt baserat på intäkter utomlands. Så det här är ju liksom något som vi ska fylla. Va? Att skapa företag som sysselsätter 1000 människor av högkvalificerat arbete, det är inte lätt. Va? Det tar en himla tid. Så att det här är ju tufft när sånt här händer. Men just de här människorna tror jag liksom klarar sig väl. Men ser man på det större så puttar ju de ut ringar någon annanstans. Ja, precis, de kommer ju få andra ingenjörsjobb som kanske någon annan inte får. Då. Så att det är ju, jag tycker det är tråkigt såklart. Va? Men vi måste hitta sätt att få nya företag att växa och ta plats. Va? Men det är inte så himla lätt att skapa 1000 nya jobb. Det tar ett tag. Det ska vi komma in på ikväll. Fackförbundet ledarnas representant Johan Svensson, han sa igår att han tror att Sony lämnar Lund för gott. Vad skulle det innebära för Skånes position som telekomregion om det blir så? Har ni några funderingar där? Den viktigaste framtiden vad gäller telekom ligger inte i telefontillverkning. Och det är det Sony använder, Sony ägnar sig åt. Ja. Alltså de syr ihop här basteknologi då, radio, digital teknik, operativsystem med appar och en användarupplevelse. Och den kunskapen är högintressant för alla möjliga. Så att den här kunskapen att definiera den här typen av produkter som ska slåss internationellt är ju oerhört värdefull. Och det är ju jättesynd att vi tappar den. Skulle Sony lämna så blir vi av med produktägandet för telekomkonsumentprodukter här som helhet. Sen finns det kvar apputvecklare, det finns kvar det ena eller andra, men det här är en tung del. Chipdelen har vi kvar med Ericsson här i Lund bland annat. Axis har en stor egen ASIC-avdelning, va? Men inte kanske så mycket radio, men det har du på Ericsson, finns kvar radiodelen. Men att produktdefinition och produktägandet, va, det är ju en stor grej att bli av med, det tycker jag. En viktig pusselbit då. Ja, och det, jag skulle vilja säga, jag lyssnade på någon som var väl insatt i det här och som sa att
regionen här är en av fyra regioner som har den här typen av all mobilkompetens, fyra regioner i världen samlad. Så det är klart, för Sverige ur ett nationellt perspektiv, det här är ju oerhört viktigt att vi lyckas ta hand om vad som nu händer med de personer och individer som finns med den här kompetensen. Just för att behålla bredden då? Ja, för att behålla bredden. Den är ju i sig attraktiv. Naturligtvis för Skåne och vår region, men den är ju attraktiv för hela Sverige. Den positionerar ju oss i världen. Mm. Men poängen är ju där att detta handlar ju inte om att vi har en forntid som handlar om att bygga handsets. Den kompetens som krävs för att bygga handsets, hela radiokompetensen, hela användargränssnitten, hela mjukvarustacken, är det den tekniken där bakom som ju vi är superduktiga på och har en väldigt bra kompetens. Sony har gått in och använt den huvudsakligen för att bygga handsets. Man har gått lite grann in på wearables också och börjat ta sig de markerna, men kanske tar det av eller kanske inte. Men poängen är att den kompetensen kommer till att kunna användas på så många andra ställen. Skillnaden gentemot många andra branscher där det är en gammal kompetens, en kompetens som så att säga har använts som bäst redan innan. Där är vi inte, utan vi ser ju att inom hela det som man kallar lite fluffigt för Internet of Things kommer den här kompetensen att vara enormt användbar. Det låter ju ändå hoppfullt. Men jag skulle ändå vilja lyfta blicken och se det här ur ett lite större perspektiv. Tidigare utrikesministern Carl Bildt twittrade efter förra veckans två stora varselbesked att neddragningarna på Sony och Ericsson visar att Sveriges basindustri riskerar att fortsatt erodera i den hårda globala konkurrensen. Vi borde vara väldigt försiktiga, skrev han. Och då blir jag nyfiken, Charles Edqvist, du som ingår i regeringens innovationsråd, är vi på väg in i en ny tid där de stora företagen inte är längre de som levererar jobben? Det är uppenbart att globaliseringen leder till att alla regioner i hela världen blir mer känsliga för förändringar och påverkar varandra. Och ibland drabbas Lund, som i Sony-fallet, men Lund drabbades inte av Ericsson-varslet nu till exempel. Och känsligheten ökar och beroendet ökar, och därmed så blir det ju väldigt viktigt att man ständigt har en beredskap. Det gäller ju inte att sätta igång med brandkårsutryckningar när någonting dramatiskt händer, som AstraZeneca eller Sony nu. Utan, är det för sent då att gå in, menar du? Ja, men man ska ju alltid göra de här sakerna. Man ska ju alltid ha en fungerande innovationsstrategi. Mm. För att förr eller senare händer det ju igen. Mm. Och då är det ju lika bra att ha jobbat de 5 åren innan. Du nickar, Charlotte Falvin. Det är verkligen precis det handlar om. Att detta är i synnerhet, där kanske är den skillnaden mot den gamla industrin och den nya industrin. Där vi har i en högteknologisk industri med den hastigheten på förändring som är, då pågår hela tiden detta kretslopp av kreativ destruktion. Mm. Därför att vi vet vem som än arbetar i ett företag som erbjuder högteknologiska produkter, vet den här produkten kommer till att vara obsolet om x antal år. Mm. Det vet man. Och med den vetskapen, det är hela tiden ett kretslopp. Sen kan ett varumärke leva väldigt länge. Men innehållet där under är hela tiden föremål för förändring. Det är, det är så det fungerar. Har vi det innovationssystemet på plats idag? Eller vad skulle ni säga? Funkar det så som ni önskar? Jag vill svara nej. Vi har traditionellt så har vi kopplat ihop forskningspolitik och innovationspolitik väldigt nära varandra. Och det blir ett väldigt ensidigt sätt att se på innovationer, eftersom forskningen dominerar så mycket. Så att jag har länge sagt att man ska skilja på forskningspolitik och innovationspolitik. Du menar att innovationerna kommer inte ur forskning? Till en del gör de det, men absolut inte alla. Men det viktigaste är att vad som påverkar innovationerna, det är naturligtvis forskning, men det är 9 andra saker, brukar jag säga. Det är undervisning, det är efterfrågan, upphandling, det är finansiering, det är inkubation och så vidare. Och där har vi inte fungerande policies. Vi kan ju ta som exempel de här 1000 anställda här. Jag skulle slå vad om att det finns minst 40 bra affärsidéer bland de här som de nu går grunna på. Och de har kanske ett paket, om jag gissar, från tidigare varsel på 12 månader eller något sånt. Va? Så de har 12 månader någon form av försörjning där de faktiskt kan
De söker naturligtvis jobb, många av dem. Men de kan faktiskt våga försöka göra något under 12 månader här. Men då kommer de snart hamna i ett läge att det kommer kosta pengar att utveckla detta utöver affärsutveckling och konceptutveckling som de själva kan göra. Och då frågar man, var får de pengarna ifrån? Och vem är villig att stoppa in pengar i extremt tidiga skeden? Ja, privatpersoner gör det ibland. Men det är ingen, det är inte någon riktigt bra affär att göra det. Tittar man på genomsnittliga avkastningen så är den låg i de här tidiga skedena. Mm. Och här måste staten gå in och hjälpa till. Va? Staten kan göra leverage på detta. 1000 personer, 300 miljoner kronor i skatt varje år baserat på export. Så att det de kan göra här, staten, med en långsiktig investering, det som att bygga broar, det är en infrastruktursatsning. Så till exempel sänk arbetsgivaravgifter på R&D-kraft. Till exempel matcha privata investeringar på de här bolagen med ett statligt kapital. Det är en kanoninvestering för staten. Mm. Anoto som har förbrukat 2 miljarder riskkapital. Vi har skattat 1,7 miljarder till staten, helt baserat på export egentligen. Nästan fått igen varenda krona om det hade staten som investerat, trots att det då har varit en ganska dålig investering från de flesta aktieägare. Kanske detta kommer upp på den här önskelistan som näringsministern har efterlyst. Det är jag övertygad om. Det lät som att han ville satsa mer på medelstora och mindre företag. Får jag lägga till här bara att det finns ju trots statlig riskkapitalverksamhet, men där råder kaos. Det finns 18 miljarder avsatta, varav 9 miljarder inte är investerade. De ligger och skvalpar på börsen. Och de andra 9 miljarderna ligger alldeles i för sena stadier i innovationsprocessen. Så att det här funkar inte. Det behövs, men det funkar inte. Och om man lägger till så finns det ytterligare kanske 3 miljarder i kostnader för personal som jobbar med innovationsfrågor i Sverige. Tänk om de 3 miljarderna gavs till de här unga startups istället med en exportpotential. Det har varit helt fantastiskt. Det kom faktiskt ett mejl, för jag har efterlyst frågor inför den här debatten. Och då var det en före detta anställd som hade hört av sig som sa just detta, att vi var jättemånga som hade bra idéer, men de fångades upp. Så det verkar ju rimma med det du säger då. Vad säger ni andra? Är det viktigt att man griper tag i de här möjligheterna? Men självklart, för det är där kraften börjar, hos entreprenören, hos den som har idén och som får ge sig tillfälle. Någon som uttryckte som att det är vandrande riskkapital som går ut på marknaden när det är någon som lämnar ett bolag med ett paket med sig. Och den uppfångningen där är ju jätteväsentlig, men framförallt handlar det om att vi måste inse att kraften kommer från de individer, har respekten för att det är från individerna det kommer. Och det är individernas egna idéer som det handlar om att hjälpa vidare. Ja, och det där tror jag är väldigt viktigt. Vad har vi för klimat för att uppmuntra individen att våga ta den här risken? Alltså det som du sa, Christer, här, det var... Den finns. Miljön finns. Ja. Pengarna finns inte. Det är det som är problemet. Ja. Alltså idag är det inte fult att starta företag. Alltså det vill folk göra. Mm. Så det är inte problemet. Men staten, säger du, kan pengarna komma från något annat håll? Ja och nej. Alltså, idén är att de ska komma från privata investerare som får leverage, som får hjälp av staten. Va? För staten kan inte sitta och sortera de här idéerna. Det är den inte kompetent att göra och skulle behöva anställa massa folk. Det finns massa individer som är villiga att utvärdera de här projekten och stoppa in pengar, men behöver leverage på sin investering för att den ska gå och räkna hem i slutändan. Mm. Ett mycket, mycket, mycket klyftigt sätt att föra över eller använda statliga pengar till att faktiskt gynna rätt entreprenörer, rätt idéer, är genom att lägga det som man kallar för innovationsupphandling. Där man från offentligt håll använder situationen till att efterfråga teknik. Och naturligtvis inte efterfråga det på bits and bytes nivå, utan efterfråga lösningar. Vi har ett problem. Problemet ser ut så här. Vi betalar pengar för att få det löst. Då är man alltså inte, uppträder man inte som investerare, man uppträder inte som riskkapitalist, man uppträder som kund. Vilket dessutom fostrar entreprenören på ett väldigt tidigt stadium att leta efter riktiga pengar, det vill säga kundens pengar, istället för kapitalistens pengar. Som är en viss skillnad. Och detta vet jag att du, Charles Edqvist, det här är din käpphäst när det gäller offentlig upphandling. Det är ju roligt att någon annan tar upp det här, för att eftersom det brukar vara jag som tar upp vad jag kallar för innovationsrelaterad upphandling. Du gav ett sånt väldigt bra exempel när vi talade om det här för någon dag sedan. Ja. Bullerplank, kan du inte berätta? Alltså, kommunen eller Trafikverket, de ska inte köpa ett bullerplank i trä eller fiber eller tyst asfalt, utan de ska köpa en decibelnivå i bostadsområdet. Sen, det spelar ju ingen roll hur leverantören
med vilket produkt som han tillfredsställer det kravet. Och det kallas då för funktionsupphandling istället för produktupphandling. Man köper en funktion som löser ett problem eller tillfredsställer ett behov. Är detta någonting man tittar på nu i det här innovationsrådet som du ingår i, regeringens ja, nya? Det har diskuterats och kommer att diskuteras ytterligare. Kan det bli verklighet, tror du? Det hoppas jag. Mm. Hur mycket pengar handlar det om egentligen? Det handlar om 700 miljarder kronor om året. Mm. Det är 20% av BNP. Och i Region Skåne är det 5 miljarder. Det är väldigt mycket pengar. Man betonar, som jag sa, forskningen. Och forskningen är viktig. Lunds universitet är 7,5-8 miljarder. Men Region Skånes upphandling är 5 miljarder. Så att, och den används betydligt mindre grad för att driva innovationer. Men det finns ett intresse på Region Skåne och det finns ett antal personer som driver det där. Spännande tanke tycker jag. Men om man då har innovationen, när man har pengarna, sen måste ju ändå företag vilja etablera sig här, stanna kvar här, vara här i vår region. Och jag vill fråga dig, Charlotta Falvin, du är ju styrelseordförande på Ideon. Görs det tillräckligt idag för att Lund- och Malmöregionen ska vara attraktiv att satsa i som företagare? Alltså det finns ju något som heter tillräckligt, ett sådant avseende ur ett perspektiv. Frågan är vad som behöver göras, vad är viktigt. Och där jag tror att man kan backa tillbaka och vara väldigt grundläggande i att säga att vad är det som åtminstone i framtiden kommer till att attrahera företag. Jag tror inte det är till exempel låga skatter. Jag tror inte att det handlar om att de fysiska förutsättningarna. Det handlar om att ha rätt talang, att ha rätt kompetens och riktigt, riktigt vass kompetens. Det är det som kommer till att locka företag att komma hit och att locka eller se till att företag vill stanna och utveckla sin verksamhet här. Handlar det om utbildning då? Eller vad lägger det här, för huvudsakligen om utbildning. Huvudsakligen om utbildning. Och så till, för det är ju så att det är öppningen. Sen från utbildning går du in i ett företag, bygger en erfarenhetsmassa, går vidare till ett annat företag, bygger vidare på din erfarenhetsmassa. Men det är ju karriärutvecklingen som individen rimligen ska sköta själv. Mm. Men att se till så att man utbildar riktigt vass kompetens inom rätt områden, att ha en flexibilitet och vara tillräckligt snabb och tidig på att anpassa sig efter vilken efterfrågan är det som finns. Mm. Ytterst viktig. Mm. Kompetens säger du, Charlotta Ahlgren Moritz. Finns det andra värden som vi behöver prioritera för att företagen ska vilja satsa här? Ja, jag köper helt det som Charlotta säger när det gäller talang. För det företag etablerar sig på ställen där man kan hitta kompetenta personer och utveckla sin verksamhet. Det är ju helt klart. Men för att vara en attraktiv plats för talang så krävs det ju en miljö runt omkring som uppmuntrar den, som innehåller allt möjligt från kultur och natur och bra skolor och så vidare. Vad skulle ni vilja se görs mer inom det området? Vad säger du, Christer? Ja, jag vet inte, men jag vill liksom betona det där. Jag har ju tagit hit vd från Kalifornien till exempel. Alltså det är helt omöjligt för honom att bosätta sig i Lund eller Malmö. Det är bara att glömma liksom. Han kan möjligtvis tänka bor han då? I Köpenhamn, men ja. Nu har han flyttat tillbaka till staten hemma. Men alltså det är ju, miljön är ju superviktig, va? Och skolorna, att de finns här, att det finns trevliga restauranger, att det finns en miljö. Så politiker måste ju fan tänka att det är konkurrens, va? Hur gör vi det bästa möjliga restaurangmiljön? Hur gör vi den bästa möjliga liksom utemiljön för här? Hur blir det lätt att bygga nya hus, nya och även servicedelen då, för att vare sig vi vill eller inte, många människor har behov av hjälp hemma, va? Och se till att det här är enkelt, smidigt och något sådär skatteeffektivt, va? En del vill ju ha heltidsfolk då som kommer hit som är främmande för vår kultur, va? Men det får ju finnas att det vill de ha. Mm. Och då ska inte det kosta 60 000 i månaden att behöva ha det. Mm. Men så jag tror man får liksom tänka till där och tänka det är konkurrens, va? Och jag håller med om att talang är superavgörande, men den talangen börjar vi se idag i länder som Östeuropa. De är riktigt duktiga då, ingenjörer hela vägen ner till Ukraina. Och då har Kina som nu språkligt börjar komma liksom vettigt med engelska, va? De har massa duktiga ingenjörer där, jättelätt att jobba med dem. Och då måste vi ha något mer. Vi måste ha något mer, va? Så att, visst, det finns många länder, traditionellt Indien och sådär, men där är det böcker att jobba. Men Kina är kanon att jobba med, blir bättre och bättre, och Östeuropa blir bättre och bättre. Så ska vi konkurrera så är även kostnaden faktor, så att säga, va? Och då, jag tror till exempel som att addera då exportbaserade verksamheter med värdeförädlingsvärde. Det är så viktigt. Så sänk till exempel arbetsgivaravgiften för den här typen av yrken, så får du ner kostnaden utan att drabba löner, utan att drabba annat.
Nu har vi nämnt ett antal saker här. Kultur och restauranger och upphandling och riskkapital. Kompetens. Och det är just det här helheten som är det viktiga. Man ska identifiera där det brister vid varje tillfälle och försöka göra något åt det problemet. Och den helheten undrar man ju, vem är det som ser den? Vem är det nu som ska fixa jobben? För det har ju nästan varit lite huggsexa här om vem är först och vem agerar mest och vem tar nu täten och sådär. Och jag tänker då på Forsknings- och innovationsrådet i Skåne, FIRS, som förekommer ofta i media nu. Charlotta Falvin, du sitter ju i styrelsen där, men du har sagt i Sydsvenskan att FIRS är ingen brandkår man ringer till. Nej, vad menar du med det? Det är ju ett mer löst sammanhållet nätverk. Men här har ju en mobiliseringsmöjlighet. Det är ju den viktigaste funktionen. Vad menar du med det? En möjlighet. Genom att det finns ett nätverk, genom att det finns en organism där individer träffas med jämna mellanrum, så finns det ju en möjlighet att också mobilisera den. Men det är ju inte en operativ, det är inte en operativ enhet under en verksamhetsperiod. Så utan är FIRS då en organisation som trycker på knappen, som ser till att andra agerar? Eller vad kan FIRS göra? Det är ju en organisation som består av många olika parter som kan agera och som i bästa fall agerar samfälligt. Och det är det som i bästa fall håller på att hända nu, att man faktiskt samordnar sig. Men man ska inte tro, alltså detta är verkligen ingen brandkårsorganisation som kommer in och fixar saker. Och ingen trollstav. Ingen trollstav där heller, tyvärr. Charlotte, vad tänker du? Det är naturligtvis ingen brandkår. Men det som jag tänker koppla tillbaka till det som Ursula sa tidigare, det som FIRS representerar, det är ju den här samverkan som ju är, måste jag då säga, väldigt stark i Skåne och som har utvecklats inom FIRS. Så där finns ju beslutsfattare som tillsammans mellan sig kan driva frågor på ett väldigt bra sätt framåt. Och den samlar ju den offentliga, alltså region, privata näringslivet och akademin. Delar ni den bilden? Är det här kraften vi behöver? För mig låter det, ursäkta, som ytterligare en organisation som sysslar med innovation bland alla andra. Jag vet inte vad skillnaden är. Ja, det kan man inte förklara. För att jag fattar inte vad vi ska med alla de här organisationerna till. Det är FIRS tjänar som syfte. Och jag vill liksom i det avseendet att jag ser stora fördelar med det, stora möjligheter, men jag blir frustrerad över underutnyttjandet. Och lite grann en felpresentation av det som jag upplevt. Men det kan vara en personlig fråga. Men det är ett ställe där de här olika kontrahenterna har tillfälle att mötas. Vilket för mig var en fullständig... Soppar vi en översoppa här? Nej, det som är, alltså poängen är ju egentligen inte någonting annat än att det är ett tillfälle där människor som du och jag som kommer från näringslivet kan tänka, ja men de känner väl varandra och träffas ändå? Nej! Men du träffas inte så ofta. Och i så fall är det väldigt bra att de får ett ställe där man faktiskt träffas, så att man säger när någonting händer kan lyfta en lur och gå framåt. Så att det finns ofta bra tankar. Man trodde inte att det skulle behövas, men jag tror faktiskt att det är en poäng. Vi ska släppa in Charles Edqvist, för att vifta våldsamt här. Jag håller med dig, Christer, om att det finns för många organisationer. Men jag vill inte uttala mig om vilka som ska bort just nu och här. Det blir för bråkigt. Men jag vill passa på att jämföra FIRS, det regionala, med det nationella innovationsrådet. Och då ser jag några skillnader. Förutom att det är regionalt kontra nationellt, så är tyngden av folk från företagsvärlden mycket större i det nationella rådet. Är det viktigt? Ja. Där 5 av 10 personer är vd:ar på företag. Och därav 2 på väldigt stora företag, Ericsson och Stora Enso. Varför är det inte så på regional nivå? Kan jag inte svara på. Jag vet inte. Men du menar att det hade gett större kraft in i arbetet? Ja. Och så är det en annan sak också som skiljer, och det som jag var kort inne på tidigare, att FIRS är ett forsknings- och innovationsrådet. Det nationella innovationsrådet är ett innovationsråd, har inte forskningen på bordet. Jag vill återkoppla till det Ursula sa i början här om att det är viktigt att agera snabbt. I dagens Sydsvenskan så sa näringsministern Damberg att han väntar på en önskelista för Skåne. Hur proaktivt är det? Ja, alltså, om man väntar på en önskelista så borde ni ha skickat en igår, vem den har adresserat till. Det är väl självklart. Det är väl bra att smida här medan det är hett i media och det diskuteras. Det är väl bara att göra. Och det, det handlar ju om att ge leverage till exempel till de här 30, 40, 50 affärsidéerna som finns där. Ge dem en chans. Vem vet, 2 eller 3 eller 4 av dem kanske blir
företag som sysselsätter 50 pers om 10 år? Jag får nog säga att jag var rätt så positiv till att att man inte från det nationella statliga hållet kommer med någonting att det här vi ska göra. För det är vi på regional nivå som måste kraftsamla, se till så att man pratar med en mun och komma med någonting med en önskelista. Men borde man inte redan ha gjort det då? Det här läget är ju inte okänt. Men detta handlar ju, i det avseendet så har vi ju två olika delar vad gäller snabbheten. Den ena delen handlar ju om att vara snabb gentemot de enskilda individer som drabbas. Och där hoppas jag och tror, givet den ledning som jag vet sitter på Sony Mobile här, som är duktig, att där sker nog både det ena och det andra, och det har varit god aktivitet länge. Så den, och det är superviktigt gentemot individerna, för det är där det behöver fångas. Modet får inte tappas och så vidare, som Ursula var inne på, helt rätt. Men de andra, som Charles sa innan, med det som händer på den, jag ska säga, infrastrukturmässigt, de förutsättningar som behöver finnas, det är ett långsiktigt arbete. Det bästa vi kan få ut av den här situationen är att man får en sense of urgency och trycker en ytterligare gång på detta långsiktiga arbete. Jag vill påminna att det fanns något som heter varvstöd en gång i tiden, det var länge sedan nu, men en närings- och innovationsminister kan ju inte komma och ha ett färdigt paket varje gång det blir en nedläggning. Exakt. Utan det är ju då det här ständiga drivandet av en proaktiv innovationspolitik. Och när det gäller det kortsiktiga så måste ju alla aktörer här också faktiskt gå i takt med Sony och deras interna arbete också. Det måste man också ha respekt för. Och det vet vi ju inte. Och det vet vi ju inte riktigt. Vem, hur ser det ut och så vidare. Så att där måste ju finnas en smidighet också. Men om vi nu ska få nya bolag här. Ska vi hitta på de bolagen? Rimligtvis inte. Så det finns individer ut som har idéer. Vad behöver de, tror ni? Vad tror ni de behöver? Så de behöver goda råd av Charlotte? Eller, alltså, du är fantastisk. Nej, de behöver ju bara veta vad det är som gäller. De behöver veta, de har ju en idé i det här läget, och de vill ju ta sig vidare. Och sen kommer de skaffa ett nätverk av personer, va? Kanske du. Men de behöver ju inte massa organisationer som de går till och berättar hur en affärsplan ser ut. Alltså, de är helt ointresserade. Kan de inte skriva en affärsplan kommer de aldrig lyckas ändå med sina grejer. Det är pengar som behövs. Så de här behöver, ja, ska man vara krass, så behöver de hjälp. Att de pengar de får in kan bli mer värda, till exempel genom att utväxla dem, eller till exempel ha någon skattereduktion. Alltså, på något vis måste de lättare attrahera investerare. Det är det de behöver. Men är det någonting vi ska skicka med till politiken? Är det politiken? Ja, absolut. Det här känner Charles till. Jag snackade om det tidigare. Va? Så någon variant på detta kanske, inte vet jag, diskuteras. Vi får ta med det upp till till rådet, innovationsrådet. Det här kaoset som råder när det gäller det statliga riskkapitalet, det har då tillsatts en utredning nu som ska vara klar den 15 juni, och det tror jag inte att man klarar. Jag tror att det är tekniskt ganska komplicerat, men det är bra att de tar tag i det kaosområdet. De uppmärksamma frågan. Men jag tänker ändå på näringslivets roll. Intel, Sigma Connectivity och Ericsson Networks, de tog över verksamheter efter nedläggningar hos Sony och Ericsson. Kommer vi att se det igen? Kommer de att stiga in och Försöker säkert, va? Samtidigt finns det ju färre aktörer att sälja tillbaka tjänsterna till nu. Nu har ju Sony dragit ner, va? Annars var ju en hel del av de här sålde tillbaka sina tjänster i Sony. Så att, och konsulter löser ju inte problemet. Det är bara en inre effektivisering konsulter handlar om. Och det är ju väl det, va? Men det ska vi inte ge några pengar till. Utan det är ju verkligen att straffa sig själv. Utan det är exportbaserade nya företag och tjänster och idéer som ska ge stöds till. Konsulter klassificerar överhuvudtaget inte dit. Jag tänker på det som vi pratade om tidigare med innovativa upphandlingar, så är det ju också så att regionen som Region Skåne sitter ju på en fantastisk testbädd i hela sjukvården till exempel. Där behövs ju enormt mycket idéer, tankar, nya lösningar och så vidare. Och det kan man ju problemformulera själv i vården, och det finns säkert massor med människor som kan göra det där. Trafiken, Skånetrafiken, det är ju en annan sån testbädd för hur ska vi liksom transportera oss i framtiden. Vi ska bygga ett hållbart samhälle på många olika sätt. Men det är klart, det händer inte om inte systemet finns som stödjer den typen av upphandling. Nej. Att säga att systemet inte finns, jag tycker någonstans får vi ändå hålla oss i en verklighet som är balanserad. Möjligheterna till hjälp är nog gott och väl så goda som de ska vara. Det är olika hur mycket man behöver. Men där, jag tror den som behöver det kommer vissa behöver det, andra behöver det inte, och vissa har nytta av det och andra inte. Men
men där finns, där är det nog mer att råda upp i det systemet som finns, att säga att det inte finns ett system. Nej, det tycker jag är fel. Systemet det är inte, ja, men att det behöver se ut på ett annat sätt, ja. Det menar ju du. Att tillföra kapital i tidiga faser, ja. Mm. Jag vill bara säga att när det gäller upphandlingen så de här 700 miljarderna, de betalas ut varje år. Och det är det offentliga som är marknaden. Som är den strukturen är inte på plats. Nej, den är det är intressant. Men den skulle kunna komma på plats. Absolut, och jag vill också säga att många säger att det finns en massa lagregler som gör att det inte går. Mm. Jag har kollat det noga. Det går nu. Jo, men det är därför man har regeringar för att stifta lagar. Så att de riktar, ja, det gör de i Bryssel tyvärr. Ja, ja. I den här frågan. Jag vill ägna några minuter innan vi ska byta folk här på scenen åt framtiden. Tror ni att helt nya branscher kommer att växa fram i kölvattnet av de här varslen? Självklart. Ja. Entydiga svar. Ja, det vill jag ju gärna. Vad tänker ni då? Fråga bara inte vilka de är. Nej, men det pratas mycket om e-hälsa till exempel. Jag tror inte några nya branscher växer på grund av det här varslet. Va? Men sen är det klart att det kommer de växer nya, sig själv. Ja. Nya branscher här. Va? Men det, där har ju onekligen det offentliga har en väldigt stor roll i det avseendet. Ta det danska akustikklustret. Fenomenalt duktiga företag. Många på andra sidan sundet. Varför finns det så många duktiga inom hörselområdet och akustik i Köpenhamn? Därför att man lagstiftade på 60-talet om att man hade lika rättigheter som hörselskadade, skulle man ha rätt till att få en god hälsa och god livskvalitet. Ja. Man lagstiftar om det. Det kostar inte ett skit i det avseendet. Man lagstiftar om det. Och vad händer då? Då kommer efterfrågan. Riktiga pengar från riktiga kunder som efterfrågar någonting. Hallå. Som man vet behövs. Det kostar genom att staten får betala för de här hörsapparna. Jo, men det är inte en upphandling i det avseendet. Den kommer i form av ett bidrag sen. Men det går den via individen. Så att man se till så att man har det direkta flödet mellan en efterfrågan, en sund, vanlig efterfrågan baserat på. Men om ni tittar runt hörnet när det gäller vår region och ingår i Köpenhamn där, men här, Lund, Malmö, vad tror ni kommer hända här? Vad är nästa? Vad kommer jobben? Alltså mycket blir ju mjukvara här framöver av den här typen av ingenjörskompetens. Och det är ju en trend som du tog upp här som jag håller med om. Att det är ju fler och fler, än på den företag man tror är hårdvaruföretag då. Alltså alla är ju mjukvaruingenjörer egentligen som sitter där. Så att mjukvara kommer ju öka och dominera mycket mer än hårdvara på sikt. Va? Men, så det blir det ju. Och det blir ju appar för olika här. Allt från telefoner till tablets i nya format. Jätteskärmar, flatshog. Jag håller på att utveckla såna här och jag vill inte påstå att vi kommer skapa en utveckling, men Microsoft och Google jobbar i den riktningen. Stora skärmar med stora appar för hotell, restauranger, foyer. Det behövs apputvecklare som gör de här grejerna till exempel. Det mesta är ännu inte uppkopplat. Det allra mesta är ännu inte uppkopplat. Bilen det kommer till att bli det. Det vore bra om vi kunde få en connection upp i Göteborg där vi förhoppningsvis kommer hända mer grejer. Va? För det kommer krävas massa av den här typen av telekomkunskap som finns. Va? Och e-hälsa och medicin tänker jag, Charlotte Ahlgren Moritz. Ja, men det är ju samma sak där. Alltså jag kan bara koppla på det här med alla sakers uppkoppling. Det kommer ju komma i alla branscher. Så det betyder ju att den här klassiska ingenjörs- och teknikbranscherna. Den typen av kompetens kommer att behövas i alla branscher. Mm. Och sen ska man inte heller glömma bort den mjuka sidan, för vi är ju alla användare av det här. Det kommer ju också krävas beteendeförändringar och hur beter vi oss som användare i nya situationer. Det kommer ju också skapa nya behov av kunnande och kompetens. Ett exempel på det vi faktiskt kanske kommer lida en del av det här Sony, om nu Sony skulle lägga ner helt, är wearables tänker jag på till exempel. För det är ändå en blandning av hårdvara, mjukvara och en applikation. Mm. Och sitter man då och jobbar på Sony med att definiera den här typen av, eller framförallt telefoner men associerade tillbehör, då har man ju den här superkunskapen vad som krävs exakt i världen just nu, vad som händer och vilka trender som finns. Och det skulle kunna skapa massa nya företag runt om det. Om man behåller kompetensen. Om man behåller, och det kan vi bli av med helt och hållet om Sony försvinner helt och hållet. Då har vi inte den integrationskunskapen. Det är en av de stora utmaningarna, och det ska vi prata med nästa gäng om. Men först vill jag säga tack så hemskt mycket till panelen. Roligt att ha er här. Tack. Då ska vi byta både skyltar och folk. Nu är det politikernas show, nämligen. Jag vill hälsa välkomna Anders Almgren, kommunstyrelsens ordförande i Lund, Christer Wallin, oppositionsråd, Moderaterna, och Mattias Olsson, kanslichef på Region Skåne, och den som har fått i uppgift att samordna insatserna efter Sonys stor varsel. Välkomna upp här. Ni har fått skyltar. Vad bra. Ja.
Jag vill höra med, vad är era spontana reflektioner efter att ha hört den här gruppen prata nu? Vad far genom huvudet på er? Om vi börjar med Anders, vad tänker du? Jag tycker du har sagt väldigt mycket klokt. Vilket vi säkert kommer komma in här, en hel del resonemang har redan också förts i en grupp som arbetar med detta. Men det här, jag tycker det är mycket konkreta förslag och det är visionärt. Och det är vad då till exempel? Mycket kloka tankar. Ja, men allt ifrån till att jobba med att fokusera på vad kan vi göra för den enskilda individen som drabbas till att se detta som en nationell angelägenhet. Detta handlar också om hur Sverige som exportnation ska fungera. Och också kunna lösa upp knutar finansiellt i riskkapital, oavsett om det är offentligt eller inte. Och även skattemässiga möjligheter för dem som eventuellt nu ska ha möjlighet att starta något eget. Just det, åtgärder både på nationell och lokal nivå. Vad tänker du, Christer? Ja, man ser ju att näringslivet känner ju själva det som behövs här, och vi har ju en del saker att förbättra naturligtvis, och det finns många idéer som redan kommer upp här i detta. Jag tycker sådana här tankar som innovationsupphandling och framförallt kanske det som vi har funderat på tidigare också från kommunalt håll, bland annat här med testbäddar då, att man kanske kan jobba med sådana här saker. Efterfrågas det från näringslivet, så är det något naturligtvis vi gärna ska se till att försöka facilitera, kanske se till att det finns den typen av upphandlingar också man kan göra. Och det finns ju, från vår sida handlar det ju om att titta på nationell nivå naturligtvis, regler och kanske skatter, men det handlar också om pengar och hur man fördelar och man organiserar de här nyföretagarorganisationerna och även innovationsmiljön överhuvudtaget. Det är lite grann som bland annat Christopher E. sa här, det är ett ganska så svårt genomträngligt område. Jag tror att det är dags att titta över antalet aktörer och kanske titta över hur man ska hantera det. Kanske är det inte fler organisationer vi behöver. Nej, och Mattias, kanske bättre använd pengar. Olsson, du som har fått i uppgift att samordna de här insatserna, vad tar du med dig från den här förra diskussionen? Vad fastnar hos dig? Jag skulle vilja säga att jag tycker det är väldigt viktigt att de representanter som är uppe före oss är så tydliga med att det behövs ett brett spektrum av åtgärder. Hela vägen från forskning, utbildning till att samhället runt omkring ska fungera, över att vi måste ta tillvara den utveckling som finns och den kunnande som finns i Lund, så att det kunnandet också kan föras över till andra branscher. Vi pratar om Internet of Things. Vi måste jobba med den offentliga sektorn som är mycket, mycket skickligare och mycket mer proaktiv beställare av varor, så att vi faktiskt skapar en efterfrågan. Det handlar inte bara om att skapa en efterfrågan, det handlar också om att förbättra den offentliga sektorns leverans av välfärd. Just det. Och sist skulle jag vilja säga att det handlar också om att se till att riskkapital och annan finansiering fungerar och att vi lockar hit nyföretagande och andra etableringar i regionen. Det är liksom hela aspekten skulle jag säga togs upp innan, och det är sånt som vi jobbar med nu. Just det. Vi kommer att komma djupare in på de mer konkreta åtgärderna, men jag skulle faktiskt först vilja fråga er, har ni era mobiler på er? Ja. Kan ni ta fram dem? Du vill säga en iPhone eller? Vad har ni för mobiler egentligen? En iPhone. Har ni några Sonys? Jag tänkte att jag var duktig och höll undan den så att jag skulle störa debatten. Du hade, men ni har inte. Mm. Det var lite intressant när vi nu diskuterar framtiden här. Innan vi går in på det regionala och det nationella, så vill jag börja i lokalpolitiken. Vad är lokalpolitikens viktigaste insats nu? Vad kan ni göra egentligen för att behålla kompetensen och få folk att vilja flytta hit med sina företag? Det handlar väldigt mycket om att jobba tillsammans med andra. Därför är det väldigt bra att vi bygger detta delvis på, och det handlar inte om att skapa någon ny organisation, men vi bygger det kring det nära kontaktnätet som vi har inom ramen för FIRS. Det är koppling till näringslivet, det är universitetet, högskolan, det är Malmö stad, Lunds kommun och Region Skåne. Jag menar, till en början fanns det ju de i debatten som sa att det är ett problem att Malmö engagerar sig i detta. Jag kan säga, utav de som är anställda idag på Sony Mobile, på 1000 personer så skulle det statistiskt sett falla ut knappt 300 boende i Lund. Det skulle vara 250 boende i Malmö. Att detta är ett gemensamt arbete tycker jag egentligen är viktigt. Sen måste vi bidra med saker på både kort och lång sikt. Jag tycker det är jättebra att Christer tar upp det här, till exempel med innovationsupphandling. Vi har ett arbete på gång i kommunen med det vi kallar för en jobbkommission. Och ni behöver inte börja och sitta i några nya organisationer, utan det handlar om hur våra egna förvaltningar kan koncentrera sig på hur kan vi se till upphandling och annat som
skapar jobb. Och just där innovationsupphandlingen är en viktig sak. Sen måste vi jobba med den samlade miljön. Lund måste vara attraktivt att komma till. Alltså vi måste se till att ha de riktigt bra skolorna, ha de bra bostäderna, ha ett bättre kulturutbud, ha infrastrukturen som fungerar. Vi måste kunna vara med och sätta den scenen. Men det har ni pratat om länge. Ja, och vi är inte så dåliga. Jag fick färska siffror idag. SCB har ett mått som heter självförsörjningsgrad vad det gäller jobben. Det är ett mått som är andelen som jobbar inom kommunens gränser jämfört delat med antal som är arbetsföra. Det vill säga, desto högre upp i rankingen, desto mer nettoproducent av arbetstillfällen. Vi är fjärde bäst i riket. Vällinge, vi är på fjärde plats i Rikinge. Vällinge med sitt fantastiska näringslivsklimat är 281. Lund är duktig på detta, men vi är inte tillräckligt bra. Mycket bra i Lund, men samtidigt hör vi om den här personen som kom från Chicago och han flyttar hem igen. Vi är hyggligt bra, men vi måste, med de förutsättningar vi har ska vi vara mycket bättre. Mm. Det har ju sagts från flera håll att de här insatserna kommer alldeles för sent. Hade lokalpolitiken kunnat göra mer tidigare? Vad säger du, Christer? Nej, alltså när det gäller att Sonys neddragning så är det ju, kommer det ju egentligen inte så att vi kan säga att det skulle komma under lång tid innan. Utan det får ju vara så att vi får vara aktiva i nyföretagarsystemen, i innovationssystemen under lång tid. Och när det då händer så ska vi vara beredda. Det tycker jag vi visar upp nu, att vi, när vi har fått upp farten, så tycker jag det rör sig framåt faktiskt kring de här frågorna. Från kommunalt håll är det kanske det viktigaste, lite grann det som Anders är inne på, så att vi ser till att staden är attraktiv, att det finns plats till de här som vill bo här och som är inte tillräckligt bra utan får flytta tillbaka, men de flesta vill ju flytta hit i alla fall. Vi växer ju till mer än någon annan stad i landet. Det är väl bara en Stockholms kommun som har högre hastighet på tillväxten, och det gör ju att det blir växtverk emellanåt, och det gör det ju att kanske vi skulle kunna bygga ännu mer bostäder, vi skulle kunna få farten ännu mer för att vara bra på det här. Men jag tror att det finns mer att göra från kommunalt håll, absolut. Nu är det ju inte bara de här varslade personerna på Sony som det egentligen handlar om. Det kom ett mejl idag från en av dem som är drabbade, och hon skrev så här att om jag blir arbetslös så kommer jag avsluta kontraktet med min städfirma. Jag kommer inte att äta på restaurang i min hemkommun. Inte köpa blommor hos byns florist. Inte gå och klippa mig och barnen lika ofta. Den här kvinnan bor i Lomma och hon vill ställa frågan till er. Hon undrar om detta har vägts in i era bedömningar av hur allvarligt det här krisläget är. Runt omkring effekterna. Ja, det tror jag vi alla är eniga om att det har du visst gjort. Alltså det blir verkligen ringa på vattnet i detta på ett negativt sätt. Debattörerna innan var inne på detta att det frigörs massa brains och massa smartness här som kan fångas upp och kan starta nya idéer. Och på sikt är det ju en enorm tillgång. Det är ju en gödning i ett positivt företagande. Men för den enskilde individen här och nu är det ju någon som drabbas. Och sen är det ju det nationella perspektivet, att det skakar i en framtidsbransch, för att mobiltekniken som sådan, oavsett om den handhållna enheten som Charlotta pratar om eller inte, att det är en framtidsbransch och framtidsteknik, det är ingen tvekan, och därför måste vi finnas kvar där. Därför måste regionen vara kvar där, därför måste Sverige vara kvar där. Christer, och sen släpper vi in. Det hoppfulla i det är ju just den platsen vi är på, där vi ser att den här kreativa förstörelsen då snarare har visat att det går att göra, att komma tillbaka. Det finns då 100 företag här på den här platsen istället för ett som det fanns innan. Och det finns fler anställda här än innan. Nu tror jag att det är kraften i Lund kanske, och den här regionen överhuvudtaget, är ju att det finns möjlighet till nyföretagande i den här omfattningen. Jag tror att det kan på sikt hicka det till på det här. Det är 2000 personer som det berörs, mer eller mindre 1000 nu i det här fallet, och på sikt så kanske det i den här branschen finns 2000 nya arbeten istället. Vi får hoppas det. Ni låter väldigt hoppfulla. Mattias Olsson, har ni den här bilden klar för er om ringarna på vattnet? Alltså jag skulle vilja säga så här. Jag tycker det är två perspektiv som är väldigt viktigt att ha i åtanke i det arbete som ska bedrivas nu. Det ena är att det är 1000 människor som är varslade från Sony. Och det... Jag tycker det blir lätt lite självbedrägeri över om man bara säger att allting är bra. Så är det faktiskt inte. Jag tror vi hade kunnat göra så mycket mer om de 1000 hade fått vara kvar på sina jobb. Det är ingenting positivt skulle jag säga med att sonen behöver varsla 1000. Däremot kan man försöka hitta
åtgärder som på det långa loppet kan bli bättre, men jag tror inte man kan hitta några positiva resultat av det. Och därför så är det väldigt viktigt från vår sida att vi faktiskt ser till att ta den oro som människor känner på stort allvar och se till att vi löser den akuta situationen eller arbetslöshet och så vidare för dem det berör nu. Ja. Sen är det andra perspektivet som vi också måste ha med oss i arbetet hela tiden, och det är också en akut fråga, och det handlar om hur vi bevarar den kompetens som finns i mobilklustret i Skåne och i Lund. Och vad gör ni kring det nu aktivt från regionens sida? Jag skulle säga att vi gör väldigt mycket just nu, och inte bara från regionen, utan som flera har varit inne på tidigare, det är ju egentligen FIRS som har samlat sig och har dragit igång det här arbetet, för att vi är duktiga i Skåne på att jobba tillsammans, och det gör vi även i den här frågan. Det vi gör, vi jobbar från hela aspektet egentligen. Vi har haft goda kontakter med regeringen, ska jag börja säga. Vi har börjat förbereda oss själva. Vi har samlat parterna. Och vi har utarbetat ett antal förslag som vi redan idag har kommunicerat med regeringen. Hur vi tycker att man ska gå vidare i den här kan frågan. Kan du vara lite konkret där? Ja, det kan jag absolut vara. För att, om vi börjar ändå att om vi ska bevara och dra nytta av det starka mobilkluster vi har i Skåne, så handlar det faktiskt om att få regeringen i Stockholm att inse den tillgång som finns här. Har man inte gjort det, menar du? Tillräckligt mycket? Alltså, jag tror att det är alltid en risk om man har någonting som är bra långt från Stockholm, att inte Stockholm och regeringen ser det. Det tror jag finns en risk för. Och därför har vi varit väldigt noga i det arbete vi har gjort nu med att peka på de framtida. Att mobilindustrin och mobilteknik handlar inte bara om mobila telefoner. Det handlar om så mycket mer saker. Och när vi står inför en stor omställning av hela industrin i hela världen, där man går till det som kallas Internet of Things, där man får mobila, bygger in mobil uppkoppling i allt fler saker, så har vi en väldigt stark vi har en situation idag där vi har en väldigt stark exportindustri, men den är inte särskilt uppkopplad. Det handlar om allting från Electrolux, det handlar om Atlas Copco som gör bergborrar, det handlar om hur många produkter som helst som idag inte är uppkopplade där vi går mot en utveckling där. Och då är faktiskt det kunnandet som finns idag, det finns inte finns i Lund idag, det finns inte på så många andra platser på jorden. Det är en 4-5 platser till där de finns, och det finns ingen annanstans i Europa. Och då är det ju en tillgång just nu att vi får inte slarva bort den tillgången som vi har i Lund, utan de ska istället bidra till en omställning av hela den svenska industrin som behöver göras. Men jag vill, innan jag släpper in Anders Almgren här, så vill jag ändå fråga dig, du har haft ett stort antal möten, har vi kunnat läsa i media, med olika aktörer. Vem är det du träffar? Förutom regeringen då och FIRS? Alltså, vi har till exempel träffat, förutom regeringen, men jag skulle ändå säga att vi har träffat regeringen vid 2 tillfällen sedan varslet kom, och det är 9 dagar sedan varslet kom, så jag tycker det visar också på ett stort att regeringen tar den här frågan på stort allvar. Sen så har vi samtal med företag som är intresserade av att etablera sig här. Det kommer nyfikna människor som hör av sig och undrar om hur man ska knyta kontakter för att kanske ta över 10, 20, 100 av de anställda. Jag kan såklart inte gå över och diskutera namn och så här, men det finns ett stort intresse, inte bara i Sverige, för den kunnande som finns i Lund. Är det ett intresse från bolag som finns här eller utifrån? Både och. Både och, ja. Mm. Ni har ju också kommunicerat att man vill med statens stöd då bygga ett nytt institut för att bevara och utveckla mobilkunnandet, och det var du lite inne på. Varför är det en så bra idé då? Ja, vi har valt att kalla det institut för att det är liksom det namnet vi har, som kanske är lättast att kommunicera. Men jag ska säga att det vi är ute efter, om vi börjar ändå med det vi är ute efter, att jag var inne på innan och pratade om Internet of Things. Vi behöver brygga den kunnandet som finns i mobilbranschen i Lund med den traditionella industri som finns i Sverige, så att vi för in det kunnandet, den tekniken, också på många andra områden. Dessutom så ser vi idag att det finns ett gap mellan det forsknings- och utvecklingsarbete som sker i näringslivet å ena sidan och det som sker i akademin. Och däremellan så ser vi en plats för det vi kallar ett institut. Mm. Där till exempel man kan, där delar av näringslivet kan beställa forskning och betala för det till de ingenjörer och forskare som finns i Lund idag. Är detta rätt väg att gå, anser ni, ett institut i Lund?
Jag tror ju att det som krävs nu, det är den här breda paletten. Alltså hitta den här enskilda spaken, enskilda knappen som löser detta. Den finns inte. Det ska vara direkt från ett jobb till den andra för en individ. Det ska finnas omskolningsinsatser. Det ska finnas möjlighet att starta nya företag. Det ska finnas inslussning i, precis som Mattias. Jag har själv haft det där samtalet tisdags förmiddag förra veckan. Man ringer, vi vill ha 20-25 anställda på ett bräde. Jag och en avhoppad vd från bilindustrin. Vi har världens idé. Och man undrar om det är dolda kameran först. Och sen googlar man namnen och kollar upp detta. Det verkar finnas substans. Så det skickar vi in via vår näringslivsavdelning, via regionen och andra och tittar på detta. Så att det krävs mycket. Men jag tror just på det här att vi var ju nära egentligen. Vi har ju det som är MAPSI idag. Det är molntjänster är allt väsentligt. Det är starkt, det är bra. Det fick inte riktigt höjd och volym som ett institut. Det kan ju vara någonting att bygga på rent fysiskt. Det är inte multituden i antalet institut eller organisationer som är stora, men den breda paletten av åtgärder och actions ifrån offentlig sektor, akademin och näringsliv, det är det som behövs. Det är många färgpytsar vi ska måla med, det är inte bara en färg, inte ens bara den röda färgen. Christer Wallin. Jag delar uppfattningen att det kan behövas många insatser. Det är många olika metoder vi ska göra. Det finns ju många vi behöver hjälpa här för att komma från det ena jobbet till det andra. Det ska vi göra vad vi kan. Institut är lite mer tveksam till. Det får man ju titta på i så fall. Varför är du mer tveksam till det? Dels har jag inte insyn i FIRS, för jag sitter inte med där i den grupperingen. Men dels så vet jag faktiskt inte riktigt om ytterligare en institution är det vi behöver. Mm. Faktiskt, jag ska vara riktigt ärlig. Det är intressant att du säger det, för att enligt en färsk rapport från Riksrevisionen så var det direkt negativt när staten grep in vid varsel hos Volvo. Klusterbildningar och liknande gav inte människor jobb snabbare. Är inte den här satsningen på ett mobilinstitut mest en politisk markering? Vad säger du? Det är en ledande fråga i och för sig, va? Men nej, jag tycker faktiskt inte det. Jag tycker det här har kommit önskemål till oss från företrädare för industrin, ska jag säga. Det är där den här idén har väckts. Det finns ett stort behov av att föra över den kunskap som finns idag i mobilklustret i Lund till andra näringsgrenar. Och då ser man ett behov av ett sådant institut. Mm. Inget ont om bilindustrin. Jag menar, bilar kommer vi ha för lång tid framöver, om inte för evigt. Men jag menar, de mesta bilar som rullas ersätts av en annan bil. Det är inte de här extremt stora volymökningarna. Här talar vi om det Mattias tog upp och det Charlotte och andra tog upp. Det är ju en teknik som kommer implementeras i många, många mer tjänster. Vi ser det, jag ska inte likna det vid något virus, för då kanske ni är rädda att ni blir smittade här. Men den här tekniken kommer att spridas i förekomster som vi inte riktigt förstår idag. Så att institut inte riktigt lyfter den svenska bilindustrin, det tycker jag, det är ju intressant att konstatera. Men jag tror inte det är samma sak som talar om en struktur här. Och som sagt, det är ingen patentlösning för att lösa allt. Det är inte det jag upplever att Mattias säger, utan det är en av ingredienserna i lådan. Mm. Jag vill också undersöka det att det blir väldigt mycket fokus på institutfrågan nu. Den är absolut inte den enda frågan som vi driver. Och jag tror inte det heller. Ett institut räddar inte det mobila kunnandet i Lund. Det gör det inte. Men vi måste åtgärda hela vägen från utbildning och forskningssidan. Vi skulle till exempel kunna starta forskarskola vid LTH där vi ger ett antal av de ingenjörer som lämnar Sony efter varslet en möjlighet att till exempel läsa en teknisk licentiat på några år på de paketen de har med sig från sina arbetsgivare. Det är en idé som vi jobbar med och har också bollat med regeringen. Vi måste ta tag i frågan om finansiering för nystartade företag. Det som vi var inne på här inne i förra diskussionen. Det är också en oerhört viktig fråga. Den har ingen koppling enbart till mobilindustrin. Men det är en fråga som skulle jag säga är avgörande för hela forsknings- och innovationsstrukturen i Sverige. Och offentlig upphandling som vi också lyfte innan. Absolut. Alltså jag representerar Region Skåne här. Och vi ser en oerhörd potential att förbättra den sjukvård som bedrivs. Om vi kan få in tekniska lösningar med mobilteknik som gör det. Det finns ett exempel som jag tror många har hört talas om redan. Det är om den uppkopplade vågen. På kort tid så satte sig ett antal tekniker ner och utvecklade en våg där man kunde mäta vikten på hjärtsviktspatienter och använde den mobila tekniken för att få in informationen till vårdcentralen. Det kunde man göra väldigt snabbt. Det är en av Skånes fördelar här. Det är inte bara att vi har ett väldigt stort mobilkunnande. Det är också det att det svenska sjukvårdssystemet är väldigt öppet. Det är mycket svårare att bedriva den här typen av forsknings- och utvecklingsarbete, till exempel i USA, där risken för stämningar och andra
regler är mycket krångligare än våra regler är. Så att vi har ett väldigt öppen syn när det gäller forskning i den skånska sjukvården och den svenska sjukvården. Och det är en bra kombination tillsammans med det mobila kunnandet som finns här. Mm, intressant. Jag skulle vilja be er också att blicka framåt lite här nu mot slutet. Var finns jobben i Lund och den här regionen om 10 år? Hur kommer det se ut? Vad tror ni? Jag tror vi kommer delvis känna igen oss i det Lund vi ser, och om vi blickar lite i backspegeln, det Lund som har växt fram. Men jag tror också de här nya teknikerna vi var inne på, där man använder mobiltekniken ur bred perspektiv, har fått fotfäste på ett annat sätt. Jag tror också att vi kommer att kanske se branscher och tekniker som är extremt kunskapsbaserade som vi inte riktigt ser idag. Alltså vi bygger på rötterna från Ericsson och sånt, och det kommer nog fortsätta. Men jag tror också faktiskt, med risk att spinna vidare på den här hypen kring de två forskningsanläggningarna, att vi kan, det är inte så att det vårt forskningsresultat från ESS och Max 4 som kommer fram på fredagen är en färdig produkt och levereras på måndagen. Det är idag 2 dagar efteråt, och det är inte heller, det är mycket grundforskning. Men just detta att det blir ännu mer ett kunskapscentrum, det kommer vara så många vassa hjärnor som finns i den här miljön. Vissa ägnas åt partiklar. Men det tror jag kommer att ge mycket spin-off, för många vill befinna sig i den där miljön där det är så tätt på kunskap, där det är så tätt på kompetens. Och det tror jag kommer, och det behöver ju inte bygga från det lilla fröet från Ericsson som har blommat ut och blivit mycket annat. Utan, så jag tror mycket kommer att vara spin-offs på det vi vet och ser idag. Mycket kommer att komma som var väldigt kunskapsbaserat, men i branscher som inte har rötter i Lund idag. Men med forskningen som motor, låter det som. Ja, och just att man vill finnas i den här, i den miljön där alla kan så mycket, där alla vet så mycket, där alla har så mycket idéer. Vad tror ni, om ni får blicka framåt? Vi börjar med Mattias Olsson. Alltså, går man några decennier tillbaka så är det ju inga, alltså, vart jag vill komma. Det kommer finnas företag, stora företag i Lund som vi idag inte har talat om, som kommer härifrån. Det är jag övertygad om. Ingen hade, om man går tillbaka till 80-talet, kunnat gissa att till exempel Axis skulle ha den utvecklingen de har haft. Sen tror jag Anders är inne på rätt spår när det gäller att ändå tänka på det materialvetenskap, de stora anläggningarna i ESS och Max 4. Vi kommer inom ett årtionde ha en världsledande materialvetenskaplig forskning och utveckling i Lund. Och vi har idag en världsledande kunnande när det gäller mobilteknik. Jag tycker det skulle vara tråkigt om vi inte gör de insatser som behövs för att kanske bevara det mobila kunnandet i Lund, om det skulle försvinna innan man kan se en korsbefruktning i framtiden med ESS och Max 4 och hela det materialvetenskapliga kluster jag ser framför mig. Då skulle man tappa en möjlighet kanske. Ja. Mm. Ja, Christer Wallin. Ja, nej, det jag instämmer i vad de andra säger här är att det är säkert i det här området som de största tillväxten på arbetsplatser och företag kommer till att finnas. Så det är alldeles säkert att det också blir runt Brunnshög. Och de här anläggningarna som vi nu har fått hit, de här världsforskningsanläggningarna, de är vi glada för att de är här, och de tror att det kommer till att ge grogrund för stor tillväxt här framöver. Men man ska också inte glömma bort resten av näringslivet. Alltså hälften av företagen som finns i Lund, eller 2/3 av företagen som finns i Lund, jobbar ju mer i traditionella branscher, och de kommer till att finnas kvar. Och tjänstesektorn och utbildningssektorn och så vidare kommer till att anställa väldigt mycket folk framöver också. Och nu har bolag som Axis till exempel har ju fått ett fint bud från Canon, så vi får se vad som händer där framöver. Ni ska ha stort tack för detta. Intressant att höra era synpunkter. Vi gick in i den här debatten med många frågor, och jag tror att det kanske har väckts ännu fler frågor ikväll, och några svar har vi också fått. Det jag väljer att ta med mig från den här diskussionen är behovet av att stötta nya idéer, fånga upp de goda krafter som finns nu, snabba insatser och att måla med de stora penseldragen och de många färgerna. Många måste samverka tillsammans här, låter det som. Det har varit jättespännande att få samtala med er. Tack för att ni kom. Det här avslutar den direktsända debatten här på Medicon Village. Men strax fortsätter vi med en liten frågestund för er som är här i publiken. Men tack. Ni kan få stå kvar.